Ha, 5, 4, 3, 2, 1. Kör vänster 2, halvlång 40. Höger 2, öppna över krön. Till krön i vänster 2, minus halvlång i väg själv. 100. Pass krön i höger 2, trångt 60. Höger 2 plus 40. Vänster 3 minus nipe 2, 50. Höger 2 plus förbi väg själv. Öppnar lång 30. Öppen vänster rätt i väg själv. 50. Litet krön i vänster 4, 80. Vänster 4, 60. Höger 4 minus 50. Höger 4 plus halvlång över 2 krön. 100. Vänster 4 minus 50. Pass krön i höger 2 plus. Vänster 3 till höger 4 plus 50. Höger 4 40. Vänster 3 80. Vänster 4 över krön, håll in till höger 3 plus och öppnar 60, lyft 50, höger 2 plus halvlång. Vänster 4 plus till höger 3, 120 över krön. Pass öppen vänster rätt över krön, i väg själv, halvlång. Plus över litet krön, 100. Öppen, höger 1.
minus, en liten krön, 80. Höger 5 minus. 40, vänster 4 plus, 80, vänster 3 minus. Över två krön.